Det er på mi, om du har fått mener å gjøre det, eller ljud, det kommer faen. Men för helvete. Ska jag låta som en katt? Ja, gör det. Vänta. Svante kommer få damp. Du har ju en katt. Aj, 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 aj. 0 käften alltså. Jag fick fan öroncancer. Jag är det på YouTube, jag skojar. Ja. Tibo har ju för fan lagt ut på nya JBSkiden. Jävlar, det måste jag säga. Jävlar i min låda i helvete, satans. Okej. Okay. Det ska jag vara. Jag kör också plogbil i den där videon nu. Hoppa! Men visa skiden då för helvete. Jag vill inte se griffen, jag har redan sett den tusen gånger. Vill inte se griffen. Visa den jävla dyngan då. Jävla dynga. John Deer. Linus Mjau. Jävla. Det var tio som skrev. Tio. Nu kör jag Judas där. Ja, jag ska kolla på när T-Bone kör skidder. Ja, men jag kör Judas, så det är coolare. Nej. Jo, fuck nej. You. Nej. Nej, nej. Men visa skidden då för nej, ända in nej, Linus, nej. Du får inte se någon jävla skidder idag. Nej. Nej, jävla John Deere så vill du inte se den heller. Men visa den för helvete. Tjep skriver, miau Linus. Miau. Miau. Ja, men det låter ju så. Nej, det... nej. Nej. Jo. Nej. Vänta, va? Ja, Tjep, jag har en sak till dig. Miau. Miau. Far ända in åt helvete alltså. Mjau. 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 Jävlar. Helvete alltså. Och fy satan. Jag vill inte ha den här skiten. Men du, Linus. Mm. Mjau. Nej, men jag ska dra nu. Va? Jajamän. Nej. Jag ska gå och dö. Mm. Nej, jag ska bara... Nej, men jag ska dra och... Vi kan spela med sen kanske. We'll see. Har du lämna mig nu också? Ja, jag lämnar dig. Jag vill inte vara tillsammans med dig längre. Nej, för helvete. Nu blir jag ju ledsen. Alltså, jag kan bära logggripen i... I skopan här. T-bone för helvete. Jag kan han köra med den där jävla skiddern innan jag kör upp den ur. Ja, jag bär logggripen i skopan. Helvete vilka högar han gjort det. Varför ska man vilja ha sånt jävla amerikansk tweet? Ja, du. Jävlar.
Men kan väl, det är väl svenska mål som ska göra, för inte göra någon jävla Exakt! jävla amerikanskt jävla helvetes. Fan vad. Ja men vad fan ska man ha den där skidern till? De får bygga egna mål som de ska ha det jävla amerikaner. Ja. Typ vill ha Milla och... Ja, vi är här kör vi Tyskland, dra åt helvete nu det med amerikaner jävlar. Oj nu lägger det här, så fan. Jag ska bara pallgafflar och loggrip i skopan. Vad säger ni jävla julast? Kom inte för fan. Jag är ju här. Jävla bajsamp. Försiktigt, försiktigt. Åh! Åh! Det ser ut att gå ojämnt med de där däcken alltså. Åh, aningen. Helvete. Jävla fan! Hej då, jag drar nu. Hej då. Bort din jävla pisslastbil. Nej. Nej. Så nu är det en tungdragare här. Kör, hoppa in i lastbilen. Dra mig. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Nej. Wee! Åh jävlar, det går ju för fan. Ej, det går. Haha, det går. Nej. Jo. Faktiskt. Det här går ju för fan. Nej, det går. Nej, det här är fan skumt. Vad fan gör vi? Jag måste ha en bild på att lägga ut min snap och skriva vad fan som händer i mina lives. Nej, vad gör du? Det är lugnt. Jag tar mig lös, jag tar mig lös. Ska jag ta julastan på det eller? Ska jag hjälpa dig eller? No. Nu ska jag också köra ner på is. Mm. Oj, vilken jävla voice track du fick. Nu lät jag upp förarna om vi inte har dem här någon mer. Så du? Nu lastar jag upp förarna på trailern. Nej! Jo! Fy fan vad jag skrek mycket nu. De har gjort sitt här. De har gjort sitt. Fan! De har gjort sitt. Hör du det? Nej. Nej. Åh, det är inte okej. Men vad ska du ta skörda mer? Inte här, just där vi är färdiga. Och varför står blinkersen på din? På min? Ja. Vad fan? Ut med skördar innan jag... Du, jag kommer på riktigt använda skördargrekotter på dig. Jag kommer fälla dig som jag fäller tallar. Åh nej, ska vi slåss eller? Ska vi slåss eller? Ha? Ha? Nej. Stanna här nu. Nej, just det. Jag ska fälla. Men det är den som görs. Jo! Hej då, nej, Linus, nej, Linus, nej, hej då, hej då, hej då, hej då.
Hej då streamen, hej då. Nej, nej, hej då. Hej då streamen, hej då. Nej. Hej då streamen, nej, nej.